Tack Jesus, tack Jesus. Jag vet inte hur det är med dig, men mitt hjärta bara sjunger ikväll. Mitt hjärta är ett lyckligt hjärta den här kvällen. Se tillbaka på den här veckan som ligger bakom. Och vet du vad jag säger? Herren har varit god emot sitt folk. Ska vi prisa Jesus och bara jubla inför honom och tacka honom? Åh, halleluja, han är god! Och hans nåd varar i evighet. Hans nåd varar i evighet över de som älskar honom. Åh, tack Jesus, tack Jesus. Om du tror att Gud har någonting bra för dig den här kvällen, så säg amen. Amen. Varsågod och sitt ner. Tack, tack, tack Jesus. Tack, tack, tack Jesus. Tack, tack, tack Jesus. Tack, tack, tack Jesus. För en härlig vecka bakom oss. Jag fick faktiskt ett ord för den här kvällen i mars månad. Det är 4 månader sedan. Vet du, man har haft någonting inom sig 4 månader som man är rätt laddad på att få ut det. Så sitt inte på avstånd nu och titta på mig, utan var med mig ikväll. Är du med på det? Åh, tack Jesus. Ikväll ska jag tala om tid för murar att falla. Tid för murar att falla. Det finns personliga murar som kommer att falla här ikväll. Det finns relationella murar som kommer att falla. Det finns murar i den heliga, i andevärlden som kommer att falla. Som håller folk borta ifrån de goda nyheterna om Jesus. Och innan den här kvällen är över, om du bär på en mur, en låsning inom dig, så ska jag be Gud att du kommer frihet över ditt liv i den heliga ande den här kvällen. Åh, ande, vi rör vid dig ikväll. Han vill tala till dig ikväll. Han vill riva ner någonting och så vill han bygga upp någonting nytt och friskt och fräscht och underbart. Tror du det, så säg amen. Åh, tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus. Tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus. I höstas talade Gud till mig och till vår församling. Och han gav oss ett ord ifrån Jesaja 43:19. Och det har varit ordet som har cirklat omkring under hela det här året sedan dess. Tänk inte på det som förr har varit. Bry dig inte om vad som tidigare har skett. Se och gör något nytt. Redan nu visar det sig. Märker ni det inte? Jag ska låta strömmar bryta fram i öknen. Någonting i ödemarken. Någonting väldigt bra i ödemarken. Det speciella här med det här ordet som jag har tänkt så mycket på, bett så mycket över och talat så mycket om. Det är just det här med att Gud gör någonting nytt. Det finns tider och stunder i våra liv. Min älskade Maria talade om det här för några dagar sedan på hennes möte här på Europakonferensen. Om tider och stunder och säsonger. Och vi fick det så starkt till oss att det var tid för någonting nytt. Gud ville göra någonting nytt. Men samtidigt vet du, när Gud vill göra någonting nytt, och han vill göra någonting nytt i mångas liv den här kvällen, så kan du inte bara springa in i det, utan det krävs en noggrannhet. Du måste gå in i det nya på ett visst sätt. Annars kommer du att få backa och börja om från början. Och när jag fick det här ordet, och vi fick det här ordet gemensamt som församling, så målades det upp en bild. Jag menar, man associerar ju på en gång till olika situationer i Bibeln. Och när det gäller någonting nytt, så är ju en av de associationerna Josua bok. När Josua och folket, Israels folk, går in i det nya landet, i löfteslandet, där de bryter ny mark och ser nya saker hända. Och jag har bett över det här nu, kokat här inom i några månader och studerat inte minst Josuas bok och hur Guds folket gick in i någonting nytt. Och jag ber dig ikväll att du under det att du hör vad jag säger både applicerar det här på ditt eget personliga liv, om du är pastor eller ledare på din församling, och att vi också tillsammans, gemensamt, kan applicera det på det här landet och på hela den här världen. Kan vi säga amen? När Guds folket gick in i det förlovade landet, i det nya landet, så skedde det via 3 olika platser. 3 olika geografiska platser där 3 olika saker ägde rum. Och jag vill egentligen komma fram till den tredje, så jag ska spola förbi nummer 1 och nummer 2 lite snabbare. Men de är ändå oerhört, oerhört viktiga. Den första punkten som Guds folket behövde gå in i, eller gå igenom, för att komma in i det nya som Gud hade för dem, var Jordan. Det här står om i Josua kapitel 3. Och Jordan är platsen för helgelse och rening.
Josua säger till sitt folk i Josua kapitel 3. Helga er, för imorgon ska Herren göra under ibland er. Det där är alltid vår motivation och vår motor till helgelse. Inte att Gud står där med någon lista över hur du behöver bli för att bli perfekt. Utan det handlar om att få plats och utrymme i ditt liv. Ditt hjärta är ett shoreguard-förråd. Och ju mer bröte du har där inne, desto mindre guldtackor kan Gud lägga in där. Och det är därför han säger, skapa utrymme. Släng lite grejer. Förenkla ditt liv så mer av hans härlighet får plats. Kan vi säga amen i kyrkan ikväll? Vet du, om du hela tiden är på telefon med det förflutna, så hör du inte när framtiden ringer, för det är upptaget. Någonstans så måste någonting försvinna för att någonting nytt ska komma. Någonstans, någon gång måste du börja ta itu med brötet i ditt liv som du har ursäktat så länge. Slänga det och låta någonting nytt komma in. Helga er, för imorgon ska Herren göra under ibland er. Och det var det här som vi kände också utifrån vår församling och vår rörelse. Att kommer Gud att börja säga någonting nytt är på gång, så är vår naturliga respons, då måste vi gå till Jordan. Då måste vi helga oss. Då måste vi rena oss. Då måste vi se till att vi inte bara per automatik tar med gårdagens saker in i morgondagen. Utan låter Gud gå igenom våra hjärtan, våra attityder, våra tankar, vårt beteende. Och rensa och rota och lägga åt sidan och lägga bakom. Så vi gör vårt Jordan innan vi går in i det förlovade landet. Jordan står för rening. Jordan står för helgelse. Övergången från det gamla till det nya. Sen nästa plats som Guds folket kommer till och måste komma till. För att det här nya som Gud vill göra. Det här nya landet som Gud vill öppna för dem. För dig personligen. För din församling om du är pastor eller ledare. Och för hela vårt land och den värld som vi lever i. Den platsen heter Gilgal. Kan du säga Gilgal? Och nu måste jag hålla tungan rätt i munnen här och jag ska förklara varför. För det är mycket som händer i Gilgal och man kan säga mycket om Gilgal. Men grundläggande kan man säga att Gilgal, som det beskrivs i Josua kapitel 5, är en plats av tillbedjan och härlighet. Och tidigt i våras så hade vi en av våra underbara bönetanter här i församlingen. Hur många älskar inte bönetanter? Käre tack! Gud, tack och lov för bönetanter som har slitit ut sina knän i bön för nästa generation. I bön för väckelse, i bön för Sverige. Vi hade en av våra många bönetillfällen för den här konferensen. Och den här personen då bara fick ett tilltal ifrån Herren angående den här Europakonferensen. Och det var ett tilltal som upprepades gång på gång på gång på gång på gång. Himlen kommer att vara öppen över Europakonferensen. Himlen kommer att vara öppen över Europakonferensen. Himlen kommer att vara öppen över Europakonferensen. Och när jag hörde det, jag menar, jag gick ju i de här tankarna, fast jag inte sa det till någon, så tänkte jag Gilgal. Tillbedjan och härlighet. Och under hela den här veckan har jag varit gripen av Guds närvaro. Gripen av Guds härlighet. Av lovsången och tillbedjan på den här platsen. Men Gilgal är också ett tillfälle för andliga avslut. Gilgal drar ett streck mellan det gamla och det nya. I Gilgal säger Herren till Josua, jag lyfter nu av er vanära. Och så dras ett streck mellan det gamla och det nya. Jordan-processen är färdig. Ett streck dras och en härlighet och en tillbedjan kommer över Guds folket. Man firar påskhögtid. Och här i Gilgal är det också som Herrens hövitsman kommer till Josua. Och han frågar honom, Josua frågar honom i mötet med den här mannen. Om han är en ängel eller Jesus, det får vi ta en annan gång. Men han frågar, vad har Herren för budskap till sin tjänare? Och det enda budskapet är, ta av dig skorna för platsen där du står är helig. Så där beter vi oss också många gånger, du och jag. Så fort Guds ande kommer, så fort Guds närvaro kommer. Åh, vad är budskapet? Vi är så hungriga för information. 1, 2, 3, A, B, C. Lösningen på alla mina problem. Men min kära broder, ibland behöver du inte lösningen. Du behöver bara vara i hans närvaro en stund.
Att Jesus kommer till dig och omsluter dig på alla sidor. Och där i hans närvaro så mognar allt annat fram. Inifrån och ut. Amen. Spring inte från Jesu närvaro. Spring till Jesu närvaro. Stilla ditt hjärta och var kvar där. I Gilgal. Till dess att hans härlighet har genomlyst hela dig. Och laddat upp dina andliga batterier inför det som ligger framför det som ska komma. Det jag inte får gå in i nu. Det är också det faktum att Gilgal är en plats för mönstring av nästa generation. Men jag är väldigt sugen på att gå in på det. Men det är inte helt och hållet i linje med min predikan. Nej, jag måste säga någonting om det också. Gilgal var platsen där nästa generation omskars. Den generation som hade fötts under ökenvandringen skulle nu mönstras in till fullvärdiga medlemmar i Israel. De skulle ingå i den stridande armén från och med Gilgal. De skulle ha förbundstecknet på sina egna kroppar, inte bara nedärvt från sina föräldrar. Gilgal var platsen där en ny generation mönstrades. Det var också platsen där Herren sa att man skulle resa upp minnesstenar, monument för nästa generation. Och igår kväll tog vi spadtag för ett monument för nästa generation. Tack Jesus! Och jag hör ibland den där frågan, eller den här påstår, men Joakim, du talar väldigt mycket om nästa generation hela tiden. Ja, jag är ledsen, men det är så mitt hjärta ser ut och du får bara ta mig som jag är. Jag brinner för det jag brinner för, jag är den jag är och jag tror att jag är kallad för en tid som denna för att säga detta till dig. Jag tror att den här generationen inte får upprepa det misstag som kyrkohistorien har visat att församlingen har upprepat i generation efter generation. Nämligen att vakna för sent inför att förlösa nästa generation in i sin uppgift. Därför är kyrkohistorien en lång rad av engenerationsväckelser. Men jag tror Gud om att i vår generation, i vår tid ska vi gå från härlighet till härlighet till härlighet till härlighet till härlighet. Jag tror det. Jag tror det. Och jag tänker göra allt jag kan. Jag kommer att be så hårt jag kan. Och satsa så mycket vi kan. För att nästa generation ska kunna gå ännu längre än vår generation någonsin gick. Bygga fler församlingar och större församlingar än vi någonsin byggde. Se mer mirakler än vi någonsin såg. Och vinna fler människor för Gud än vi någonsin vann. Kan vi jubla lite grann i kyrkan och säga amen. Åh, Jesus. Jesus! Tack Jesus, tack Jesus. Och då finns den här frågan ibland från vissa människor. Men är det bara ungdomarna det handlar om nu? Hur blir det med mig? Ja, men snälla, älskade, underbara men lätt förvirrade broder. Eller syster. Låt mig säga någonting. Den där attityden är hur trevlig och fin och snäll. Är lika dum. Som om ett gift par som får barn tittar på bebisen och säger. Ska det bara handla om bebisen nu? Jag då? Kära gode tid. Du har fått barn. Det gör inte dig mindre viktig. Det gör dig viktigare än någonsin. Jag sa det gör dig viktigare än någonsin. För den här generationen ska inte lämnas andligt faderlösa. De ska ha fäder och mödrar. Mormödrar och farfäder. De ska vara omsluten av en äldre generation som välsignar och backar upp och ber för och skjuter iväg dem. Och ger all sin visdom, all sitt stöd, all sin uppenbarelse, alla genombrott som den har vunnit in i nästa generation. Så den kan flyga ännu längre, bli ännu starkare och älska Jesus ännu mer passionerat. Nej, men kan vi säga amen i kyrkan? Vi har redan en fader- och moderlös generation utanför kyrkans väggar. Vi får inte bygga in en innanför kyrkans väggar. Och att vara en fader och en moder är något av det viktigaste du någonsin kan vara. Det finns en aldrig självcentrering som vi måste skaka av oss. När allt handlar om mig, min kallelse, mitt uppdrag, min vandring. Din vackraste vandring är att röja vägen för någon som kommer efter dig. Om vi kan vara andliga Johannes döparen allihopa och gå in i himlen på det sättet, så tackar jag Jesus för den nåden att få bereda vägen för något ännu större som skulle komma efter oss. Tack Jesus, tack. Okej, det var allt det här som jag inte skulle tala om nu. Alltså att ni vet.
Gilgal, platsen för tillbedjan, platsen för en ny härlighet som kommer, därför att du skapade utrymme inom dig vid Jordan. Och så går man vidare då, Guds folket, mot det nya som Gud vill göra, mot det nya som Gud vill ge till dem. Och nästa plats man kommer fram till är egentligen den plats som jag vill komma åt här ikväll. Och det är Jeriko. Jeriko som beskrivs i Josua kapitel 6. Platsen där murarna faller. En del människor vill gå direkt till Jeriko utan att komma till Jordan först. Kommer inte att funka. Du kommer att sakna någonting. Du kommer att ha saker i ditt liv som kommer att uppenbaras mitt i striden. Att det finns regeringar med fienden som är kvar inom dig. Du behöver rensa ut det där innan du kommer till Jeriko. Du kan inte heller komma till Jeriko utan att ha först varit vid Gilgal. Utan att först ha böjt knä inför den levande guden. Och låtit hans härlighet ladda dina inre batterier. Så du har den andliga styrkan du behöver för att komma fram till Jerikos murar. Men när du gör det, låt oss läsa här i Josua kapitel 6, vers 1-5. Om den här berättelsen. Josua kapitel 6 från vers 1. Jeriko var stängt och tillbommat för Israels barn. Ingen gick ut eller in. Och jag bad över det här bibelordet. Jag kände att det finns människor här ikväll. Som upplever en situation som bara är stängd och tillbommad. Det kanske har varit stängt och tillbommat i ditt liv länge. Kanske i någon relation. Kanske ett inre tillbommande som har låst in dig någonstans på insidan. Antingen i fruktan eller i mindervärde eller i något annat. Det finns ledare, pastorer som känner att du har kommit till en plats där det liksom är låst. Det är ingenting fel, det är ingenting uppenbart som du kan sätta fingret på. Det är bara som att du har kommit till en punkt och du kommer inte längre. Och ikväll i den här kyrkan finns det nåd för dig att bryta det där dödläget och komma vidare in i allt vad Gud har för dig. Tack Jesus. Jeriko var stängt och tillbommat. Och så står det att Herren sa till Josua: se, jag har givit Jeriko med dess kung och dess tappra stridsmän i din hand. Det är förutsättningen för Jeriko. Vi kan bara inte få vad som helst. Vi kan bara få det Herren har givit i vår hand. Men om du är bunden på något sätt så ska du veta en sak. Gud har givit dig frihet. Det finns frihet i Jesu blod. Om du saknar glädje så kan jag säga till dig: Gud har givit dig glädje. Och om någon har låst in din glädje, din frihet, din kreativitet, din hunger bakom någon sorts mur, så har du en kväll av frihet framför dig. Tåga genom staden med alla dess stridsdugliga män. Gå runt staden en gång, så ska du göra i 6 dagar. 7 präster ska bära 7 basuner gjorda av bagghorn framför arken. På 7:e dagen ska ni tåga omkring staden 7 gånger och prästerna ska blåsa i hornen. När de blåser i baggens horn med utdragen ton och ni hör ljudet från hornet, ska allt folket ge upp ett kraftigt härskri. Då ska stadsmuren störta samman och folket ska dra in över den var och en rakt fram. Vers 10. Men Josua hade sagt till folket: ni ska inte ge upp något härskri, inte låta er röst höras eller ens säga ett ord förrän den dag jag säger till er att ni ska ge upp ett härskri. Då ska ni göra det. Vers 16. Den 7:e dagen när prästerna blåste i hornen sa Josua till folket: ge upp ett härskri, ty Herren har gett er staden. Vers 20. Då upphävde folket ett härskri och man blåste i hornen. Ja, när folket hörde ljudet från hornen upphävde de ett kraftigt härskri. Då störtade murarna samman och folket drog in i staden var och en rakt fram och intog den. I mars månad så var jag i Egypten för 3:e gången. I maj förra året, 2016, så var jag inbjuden dit och hade förmånen, och jag menar verkligen förmånen, att tala till 1000 arabiska ungdomspastorer från 11 muslimländer. Alltså när jag hörde deras vittnesbörd och hörde om deras livsvillkor, mycket av det som liknande det som Eddie Leo delade på tisdagskvällens möte. Och var du inte här i tisdags så är det nästan spöstraff på att inte titta på det mötet på Livets Ord Play. Det var något av det viktigaste och mest definierande under hela konferensen. Även om det var oerhört smärtsamt. För det fanns en andlig
påminnelse, en andlig förberedelse för just det område som Herren kallar oss, vår rörelse in i, nämligen Mellanöstern och arabvärlden. Jag hörde vittnesbörd om ungdomspastorer i Sudan som vaknar upp på morgonen och inte kan ha några garantier på att leva när kvällen kommer, men som tjänar Jesus i alla fall. Och jag tänkte efter ett tag när jag hört så många vittnesbörd, jag vet inte vem som ska stå och undervisa vem om överlåtelse här inne. Jag vet inte om det är 1000 ungdomspastorer som skulle stå och undervisa en annan pastor om överlåtelse eller hur det nu var. Men Gud gav en fantastisk koppling oss emellan och genom hans nåd fick jag tala trons ord och tala den helige ande och tala mission. Det är de tre sakerna vi alltid kommer att tala om här på Livets ord in i de här unga ledarnas liv. Så i höstas var jag tillbaka och talade på en ungdomskonferens. Och så nu i mars månad då så åkte jag ner igen och var med på en stor bönekonferens. Pastor Sammy Morris som var här förra året och talade stod som arrangör. Och han berättade för mig att de senaste 6 åren, det var 6 år sedan den arabiska våren började, så har över 5 miljoner muslimer tagit emot Jesus bara i Egypten. Det här innebär, min vän, att vi står mitt i den största väckelsen någonstans i världen i modern tid. Och Gud lät dig födas i den tiden. Och han hade en plan och ett syfte med det. Så att han beskrev det som, ja, 5 miljoner har tagit emot Jesus här på 6 år. Men vi får inte förakta den ringa begynnelsens dag. Målet för den här bönekonferensen, det var att det verkliga genombrottet skulle ske. Inte bara det här lilla som de hade upplevt under de senaste 6 åren. 5 miljoner liksom, vad är det? Halva Sverige. Och jag bad ju inför en sån tillfälle, vet du, så tar du inte bara någon predikan ur högen. Utan du ber och du söker Gud. För du inser att det här är inte bara en konferens, utan ett andligt skeende som Gud skickar oss rakt in i. Och om vi inte bävar i våra hjärtan inför det ansvaret, då är det något fel på våra hjärtan. Så jag var på mina knän, jag läste Bibeln och jag bad. Och så fick jag precis den här berättelsen till mig. Om Guds folket som gick upp emot Jeriko. Och inte förrän jag kom ner dit, när min predikan var genomtänkt och genombedd och fullmogen i mitt hjärta, så inser jag, det var 6 år sedan den arabiska våren började. Under 6 år har den arabiska kyrkan så att säga verkat i tystnad, verkat under ytan. Och det jag fick i mitt hjärta är, nu är det dags för ett härskri. Nu är det dags för mörkrets murar, fruktans murar, våldets murar, islams murar att falla på ett speciellt sätt. Och jag predikade, ja, det var lite speciellt, för vi hade fått information om att jag skulle tala på ett eftermiddagsmöte. Så jag var helt inställd på det. Fredag eftermiddag skulle jag tala. Och så kom jag ner dit, så var jag med på torsdagskvällens kvällsmöte. Ungefär 15 000 personer på en arena. Någonstans runt 2 miljoner människor uppkopplade på YouTube över hela arabvärlden. Och under torsdagskvällsmötet, när jag bara står där och prisar Gud och är allmänt salig, så kommer en tolk fram till mig. Och så säger han så här, kan du ge mig lite stödord och lite, bara en sammanfattning av vad du ska predika om? Och jag sa att jag menar du imorgon eftermiddag då? Tänkte han var ute i god tid. Han tittar på mig förvirrat och sa nej. Nu. Lovsången är redan igång. Och jag sa till honom, nej, men alltså jag predikar imorgon eftermiddag. Tittade på mig. Och så gick han bort bara och pratade med någon. Och så kom han tillbaka och så låg han sitt bredaste arabiska redan och sa, nej, du predikar nu. Och det är ju besked som är en sak att hantera om predikan gäller liksom 5 personer i ett vardagsrum. Här pratar vi om 15 personer och 2 miljoner online. Men vi tackar Gud för Guds nåd samtidigt. Så det visade sig att jag var talaren på båda kvällsmötena som den här konferensen pågick. Så jag höll min predikan mitt i tu. Snabbt och smidigt predikade ena halvan den ena kvällen och den andra halvan den andra kvällen. Och då hamnade just den här med delen med Jeriko och muren och härskriet på den andra kvällen. Och den andra kvällen går in i den kategorin av tillfällen som man aldrig någonsin glömmer i hela sitt liv. För det här var inte bara ett budskap, det här var inte bara ett möte. Det var mitt i ett profetiskt skeende.
Och att få vara mitt i det och veta att det här har så lite med mig att göra. Och så mycket med han att göra. Så mycket med den övergripande planen som han bär i sitt hjärta att göra. Men jag kommer ihåg att jag delade detta. Om att gå runt Jeriko tyst i 6 dagar. Men hur det sedan kom ett kommando från himlen. Nu är det dags att höja sin röst. Nu är det dags att ta ett nytt steg i frimodighet. Nu är det dags att ropa till Herren och se murarna falla. Och ungdomar började strömma fram i den här arenan. Och så bara leddes det fram till detta härskri mot mörkrets murar, våldets murar, islams murar. Och den arabiska kyrkan, den egyptiska kyrkan ropade och ropade och ropade och ropade och ropade. Och hela ropet övergick sedan till ett skanderande av namnet Jesus på arabiska. Och jag står där och ser dessa tusentals människor ropa ut namnet över alla andra namn. Över sin region som har varit inlåst av fruktans murar så länge. Och det var först där som jag fick upp mobiltelefonen och tog en liten film. Bara så att du skulle få se hur det där såg ut och hur det kändes. Kan vi visa det klippet? Vi säger amen. Tack Jesus. Det här är dina trosyskon. Och de problem som vi har är inte ens värda att kallas problem i jämförelse med deras problem. Men att se tusentals arabiska troende bekänna, proklamera namnet Jesus. Och sen bara se den våg av den heliga andens glädje som förlöstes över dem var helt och hållet makalöst. Och någonstans mitt i denna våg av Guds glädje och detta moment, detta heliga andemoment av genombrott, så bara viskade Herren till mig att dela det här budskapet med dig idag. Och uppmana dig att tro Gud om att vilka murar du än står inför ska falla för namnet Jesus. Kan vi säga amen och jubla lite grann inför Herren. Tack Jesus. Tack Jesus. Och sitter du här ikväll och du har en personlig mur och du har sprungit in i den så många gånger att du bara är så trött på den nu, så jag goda nyheter. Gud vill med din hjälp och ditt samarbete ikväll rasera den muren och ge dig ett nytt moment av frihet. Det finns personliga murar, min vän, men det finns också relationella murar som Gud vill bryta ner. Jesus, det står om Jesus i Efeserbrevet 2 att han har brutit ner skiljemuren som skiljer oss från varandra, nämligen ovänskapen. Men tänk på många gånger vi som kristna, som Kristi kropp, bygger upp den där muren istället för att låta den vara nedbruten. Det finns murar i svensk kristenhet som inte är välbehagliga inför Gud. Murar mellan kyrkor, murar mellan samfund, murar mellan tjänster som Gud vill ska vara ihopkopplade och stå tillsammans i det stora uppdraget. Och vi har inte en kallelse att bygga upp sådana murar. Vi har en kallelse att ropa mot dessa murar och se dem falla. Kan vi säga amen och jubla till Jan i kyrkan ikväll. Tack Jesus. Det är vad som kallas försoningens ämbete. Jesus säger det själv i bergspredikan. Saliga är de som skapar frid. Inte bara håller frid utan kommer in på ett område där frid inte finns och skapar frid. Saliga är de som ropar mot relationella murar som Jesus har dött för att de skulle bli raserade. Och öppnar för Gud att komma med försoning och förbrödring i den svenska och skandinaviska kristenheten. För vet du en sak? Vi behöver varandra.
Ögat kan inte säga till handen, jag behöver det inte. Det är fullständigt omöjligt, det är okristet och det är oandligt. Men kan vi komma tillsammans som kristenhet? Kan vi komma tillsammans alla vi som bekänner Jesus, som tror på Guds ord? Och kan vi arbeta tillsammans för att relationella murar ska brytas ner och Guds folket ska hitta varandra? Behöver inte bli samma sak, behöver inte samlas under en och samma label. Vi kan vara hand och öga och öra, men vi kan älska varandra, vi kan stå tillsammans och vi kan be för varandra, vi kan välsigna varandra och vi kan se Guds rike komma över det här landet. Det är vår kallelse. Det är vad Jesus längtar efter. Inte att Guds folket ska bygga upp murar, utan att Guds folket ska vara ett folk som ropar emot murar och ser dem falla. Och för det tredje, personliga murar behöver falla. Relationella murar behöver falla. Och det tredje och sista som behöver vara vårt dagliga rop, det är att murar som håller människor borta från evangeliet ska falla. Murar runt nya folkslag som ännu inte har hört om Jesus. Murar kring nya länder som ännu inte har hört om Jesus. Murar kring människor som djävulen vill ska hållas borta från friheten som finns i Jesus Kristus. Guds folket behöver vara ett folk som ständigt höjer sin röst och ropar mot dessa murar. Ett missionsrop som får murar av omöjlighet. Murar som står där och säger det här går inte, det här kan inte, det här har ni inte råd med. Får dessa att falla. Gud behöver den sortens rop. Skillnaden från gamla testamentet och det nya. Oh, det här är bra. Skillnaden från gamla testamentet, från Jeriko och det rop som Gud vill ha från ditt och mitt hjärta. Det är att Jeriko ropade Guds folket för att muren skulle falla så de skulle kunna komma in och strida. Idag behöver Gud ett Guds folk som ropar för att muren ska falla så att de som är innanför ska komma ut i frihet. Tack Jesus! Åh, tack Jesus! Personlig frihet, relationell frihet och andlig frihet. Jag bara stannar upp en liten stund här också inför detta med den här lilla märkliga kommandot. Att Guds folket skulle gå tysta runt muren 6 dagar innan det var dags för dem att häva upp sitt rop. Tystnad finns i många olika tappningar. Det är lite speciellt med tystnad, för tystnad låter alltid likadant. Eller hur? Tystnad låter alltid likadant, men betyder helt olika saker. Vi brukar tala om talande tystnad ibland. Så vad är det för tystnad som Gud ber om här? Vad är det för sorts tystnad som Guds folket behöver stanna upp i och stanna upp inför innan det är dags att häva upp sitt trons rop mot Jerikos mur? Låt mig säga 2 tystnader som det inte handlar om. Det första är likgiltighetens tystnad. Det är en av de värsta tystnader som finns. Jag är tyst för jag bryr mig inte. Jag är tyst för jag är inte engagerad i din situation. Jag är tyst för det finns ingenting i mitt hjärta, ingenting i min själ som vaknar till inför din situation och inför dina behov. Men låt mig säga en sak. Kristendomen är inte en likgiltig religion. Kristendomen är aktivistisk till sin natur. Kristendomen handlar om att vara ljus och salt. Du har hört det tidigare här under veckan. Kristendomen handlar om att se ett behov och möta det. Kristendomen handlar om att se någon människas lidande och omedelbart, instinktivt säga, vad kan jag göra? Jesus bedömer oss på den yttersta dagen i Matteus 25. Inte utifrån hur högt vi lyfte händerna, utan om vi gav den mat som hungrade. Om vi klädde den som var naken. Om vi tog av oss själva och gav till någon som behövde det. Och vet du vad? Om den här kyrkan hade befunnit sig i England på slutet av 1700-talet och början på 1800-talet. Och jag var pastor då. Så hade jag bjudit in William Wilberforce som gästtalare varenda dag. Och jag hoppas från djupet av mitt hjärta att den här kyrkan hade varit en kyrka som ropade ut. Slaveriet behöver rensas ut från vårt samhälle.
Att vi inte stod där och likgiltigt såg på bara för att vår dåvarande kultur accepterade någonting som var ogudaktigt. Utan att vi höjde en profetisk röst, ropade mot en mur av omoral och ogudaktighet och proklamerade frihet för de fångna. Om den här kyrkan hade varit i Sverige på 1910-talet och jag hade varit pastor då, så hoppas jag att jag hade predikat om kvinnlig rösträtt. Varför det? Därför att orsaken till att det inte fanns på den tiden var en felaktig syn på Guds skapelse. Det var ett nedvärderande av en människa som Gud uppvärderar. Och jag hoppas att om vi hade funnits på den tiden, att vi hade stått här och varit en profetisk röst rakt in i detta skeva samhälle. Kan vi säga amen? Att vi aldrig någonsin hade valt likgiltighetens tystnad gentemot samhällets skevhet. Tack Jesus. Om den här kyrkan hade funnits i Tyskland på 30-talet och jag hade varit pastor, så hoppas jag från djupet av mitt hjärta att jag hade stått varenda söndag och sagt: Gud, judarna är Guds utvalda folk. Och det som händer i vårt samhälle är fel, ogudaktigt, omoraliskt. Jag hoppas från djupet av mitt hjärta att vi inte hade böjt oss under trycket och antagit en likgiltighetens tystnad. Och hade den här kyrkan legat i USA på 60-talet, så hade jag bjudit in Dr. Martin Luther King Jr. Och han hade stått på den här scenen och sagt: I have a dream. Och vi hade sagt, oavsett om du är vit eller färgad eller vilken annan etnisk bakgrund du har, så är du skapad av Gud med samma värde som alla andra. Gud älskar dig lika mycket oavsett vem du är. Jag ber från djupet av mitt hjärta att vi aldrig någonsin hade nöjt oss med en likgiltig tystnad. Kan du säga amen ikväll? Och finns det någonting av likgiltighet i ditt liv? Finns det någonting i dig som vet om att ditt hjärta borde beröras mer än vad det gör inför dina lidande syskons situation, eller inför lidandet du har alldeles utanför ditt eget hus, så vill Gud värma upp ditt hjärta. Han vill låta likgiltighetens murar falla och en kärlek och en passion för Gud och för människor att komma in i ditt hjärta. Likgiltighetens tystnad var inte den Gud var ute efter. Det var inte den Gud efterfrågade under de här 6 dagarna. Det finns en annan tystnad som är lika farlig om inte farligare. Och det är fruktans tystnad. När den yttre pressen är så stark att de kristna blir tysta. De vet vad de borde göra, men de gör det inte av rädsla för vad världen ska säga. Gud hjälpe oss för den sortens tystnad. I Apostlagärningarna 4, vers 20, så står Paulus och Johannes, Petrus och Johannes inför det stora rådet. Det var första gången som Guds församling utsattes för förföljelse för att de gjorde det Jesus hade bett dem om att göra, nämligen predika evangeliet och bota sjuka i hans namn. Och man tilltalade dem strängeligen, står det i den gamla översättningen. Strängeligen! Att inte längre tala i hans namn. Och vad säger Petrus och vad säger Johannes? Vi för vår del kan inte vara tysta med vad vi har sett och vad vi har hört. Vi behöver en kristendom idag som inte är tyst, även om samhället skriker högt. Det är en sak att säga att Gud är god och vill alla väl. Men det är en annan sak att säga att Jesus är och förblir den enda vägen till Gud. Om vi inte kan säga det längre, så är vi inte värda att kallas kristenhet. Och vissa backar på detta av rädsla för världens och omvärldens reaktioner. Och det är intressant hur de senaste 5-10 åren inte minst, reaktionerna har bara hällt, alltså reaktionerna som troende får när de står upp för sin tro, det känns som 100 gånger starkare.
100 gånger mörkare och 100 gånger mer hatiska idag än vad de bara gjorde för ett decennium sedan. Och då är frågan, vad ska vi göra åt det? Låt mig ge dig ett exempel. Låt mig nämna ett namn här ikväll. Elinor Grimmark. En barnmorska som säger, jag vill inte utföra aborter, men jag vill hjälpa barn in i den här världen, vilket är barnmorskans originaluppgift. Abort är något helt annat. Det är svensk sjukvård som har slagit ihop de här två. Men till sin natur är det två helt olika saker. Och hon är inte ute efter att göra något stort väsen, att liksom blåsa in någon chauffar och göra en stor grej av det här. Utan helt enkelt bara säger klart och tydligt utifrån sin tro och övertygelse. Det är så här jag ser på det och det är så här jag tror. Och den hatvåg som väller in över denna kristna syster som bara står upp för sin tro. Det är klart att den hatvågens mål är att skrämma kristna till fruktans tystnad. Låt oss aldrig någonsin skrämmas till fruktans tystnad. Aldrig någonsin. Aldrig någonsin. Aldrig någonsin. Om vi tappar vår ryggrad i den här tiden, så har vi ingenting att ge den här tiden. Någonstans måste människor i vårt samhälle se att det finns människor som går i en annan riktning. Vi måste våga säga att Israel är Guds land och att judarna är Guds folk. Vi måste våga stå upp för det ofödda barnets rätt till liv. Vi måste kunna säga att äktenskapet är instiftat av Gud mellan man och kvinna. När vi gör allt detta, mina vänner, så att du förstår balansen i vad jag säger, så får vi heller inte trilla i det andra diket. För det finns ett annat dike av självgod fariseism. Andligt felsökeri. Som inte vill något annat än att peka på andra människors fel och brister. Och läsa bibelord och döma ut dem för att de själva ska se vackrare ut. Det där varnar Jesus för. Men Jesus var full av nåd och sanning. Till kvinnan som hade ertappats med äktenskapsbrott sa han både, inte heller jag dömer dig, nåden. Gå och synda inte mer, sanningen. Och det är vår kallelse som troende. Alla som kommer in i den här kyrkan ska känna Guds kärlek och ingenting annat. Helt oavsett om du är sexuell si eller sexuell så, eller osexuell eller mer sexuell eller mindre sexuell. Det där har du inte med saken att göra. Här ska du bara möta Guds kärlek. Men du ska också möta Guds sanning, för det är sanningen som djupast sätter oss fria. Jag mötte Guds sanning när jag var 16 år. Den sa till mig, Joakim, Jesus älskar dig. Men den sa också, Joakim, det finns en och annan grej du behöver ta itu med här. Och genom att den kärleken, den sanningen och den nåden sa det till mig, så blev jag fri. Och jag hade hört en version av kristendomen innan, men den versionen satte mig inte fri. För det var bara ett allmänt ludd att Gud finns och han tycker mycket om dig och han vill gosa med dig ibland. Men för första gången hörde jag Guds ord. Och Guds ordet satte mig fri. Likgiltighetens tystnad är destruktiv. Fruktans tystnad är destruktiv. Men det finns en annan tystnad. Och det var den tystnaden Gud var ute efter. Det var därför Guds folket skulle gå i 6 dagar runt omkring den här muren. Och den tystnaden handlar om tro. Trons tystnad. Kan vi säga trons tystnad här i kyrkan? Trons tystnad. Vet du vad det är för någonting? Det är Guds motsvarighet till slow cooking. Vi vill alla stanna vid chop chop eller max och ha maten snabbt och på en gång. Från stekpannan till munnen ska det inte gå någon längre än 2 minuter. Gud jobbar inte så. Gud låter stuvningar stå i ugnen över natten. Gud låter värmen sakta, bit för bit genomsyra. Gud jobbar på vårt inre. Han jobbar i vår själ. Han jobbar i vårt hjärta. Han värmer upp saker. Han låter dig först gå runt den där muren och titta på den. Och för varenda varv du går, varenda dag som du vandrar, så inser du att den här muren är visserligen större än mig, men den är så mycket mindre än Gud. Haha! Och
Mer och mer så inser du, när du ser den med trons ögon, alltså det här kommer att gå, det här kommer att fungera. Det som människor sa var omöjligt, det är möjligt för Gud. För ingenting är omöjligt för Gud. Och vilken mur du än står inför, vilken relationsmur eller personlig mur eller någon annan mur, så kan den falla. Och den kommer att falla. Men Gud vill ta dig några varv i trons tystnad runt den muren. Var inte rädd för tystnad, min vän. Vissa kristna får panik för tystnad. För man tror att tystnad betyder att ingenting händer. Och tänk om jag missar Guds kallelse på mitt liv. Och tänk om det här innebär att jag hamnat fel på något sätt. Vet du vad? Guds kallelse över ditt liv ligger tungt och säkert över ditt liv. Den ligger tungt och säkert över ditt liv. Om du lever med ett ärligt hjärta inför Gud. Om du önskar göra hans vilja. Om du gör det du kan. Om du tjänar honom och människor i församlingen. Och du längtar efter att hans vilja ska fullbordas. Så är det svårare för dig att komma ut ur Guds vilja än att vara kvar i Guds vilja. Guds vilja är det naturliga. Det enkla. Och han är mer angelägen än vad du är. Om att hans goda vilja för ditt liv och för din framtid ska ske. Trons tystnad. Guds folket går runt denna mur. För varje dag ökar deras trosnivå. För varje dag så inser de, när de mediterar på Guds ord och Guds löften. Gud har givit oss den här staden. Han har givit oss det tornet. Och han har givit oss det tornet. Och han har givit oss det tornet. Och han har givit oss den här mursträckan. Och han har givit oss den här porten. Han har givit oss staden. Och den kollektiva tron började öka. För att till sist, på Guds befallning, kulminera i ett rop mot denna till synes omöjliga mur. Ropet som Gud är så angelägen om. Att ingen ska få stjäla ifrån dig. Bartimeus, den blinde mannen, ropade ut till Jesus. Och han var den enda i den staden som blev botad. Det var inte för att han var speciell, men han var passionerad. Han hade kommit till den punkten i sitt liv när inget annat betydde någonting än att få komma nära Jesus och se det mirakel som han visste att Jesus kunde utföra i honom. Gud älskar att höra passionerade människors rop. Och kanske har du gått med din mur väldigt, väldigt länge. Och då ber jag i så fall att det där hjärtat som någonstans kanske nästan har slutat att hoppas. Den här kvällen ska börja hoppas igen. Att den där situationen, det där tillståndet i ditt liv som du nästan har vant dig vid. Du har kanske börjat hänga upp gardiner i svinstian. För du tror inte att du kommer därifrån. Du kanske börjar spraya grisarna med deodorant. Man får göra det bästa av situationen. Vet du vad? Det bästa i situationen är att komma till besinning. Och att inse att min fader har ett annat liv för mig än det här. Och jag behöver inte vänja mig vid murarna. De kan falla. Och frihet kan komma. Och det är precis dit Gud vill ta dig den här kvällen. Och har du kommit hit ikväll med murar i ditt liv. Så vill jag bara här och nu, kan lovsångarna komma upp. Så vill jag bara här och nu ta din hand ikväll. Och leda dig till Jordan. Om du inte har varit i Jordan. Och leda dig till Gilgal. Om du inte har varit i Gilgal. Och sedan leda dig till Jeriko. För murar kommer att falla här ikväll. Kan vi säga amen. Ska vi bara ställa oss upp i Herrens närvaro en liten stund. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Herre. Tack Herre Jesus. Ja, det finns frihet här. Det finns frihet över hela kyrkan. Frihet över hela kyrkan. Tack Jesus. Ska du bara stå i Herrens närvaro just nu. Lyft upp ditt hjärta. Lyft upp dina händer inför Herren. Jag känner den helige andes närvaro. Den helige ande som vill ruva över ditt liv just nu. Komma över ditt hjärta. Komma över din själ på ett speciellt sätt. Mycket av det som har hänt under veckan. Lovsånger vi har sjungit. Böner vi har bett. Budskap som vi har lyssnat till. Har lett fram många av dem till precis just den här punkten.
Så bara där du står just nu vill du öppna ditt hjärta inför den levande guden. Och öppna ditt hjärta inför den levande guden. Och jag vet att du finns här inne ikväll. Och du står inför murar. Kanske murar som byggdes upp redan när du var liten. När dina föräldrar som skulle ha sagt att de älskade dig aldrig riktigt gjorde det. Murar som byggdes upp därför att ingen sa till dig, eller kanske inte i alla fall nog många gånger, att du var värdefull och dyrbar. Murar av dålig självbild, av dåligt självförtroende. Och murar som har stått där kanske mer eller mindre fram till dess. Och du kanske har putsat på murarna, eller försökt skapa ett liv innanför murarna och göra det så bra som möjligt. Men min vän, Gud har en bättre plan. Han vill att murarna ska falla och du ska komma ut i Guds barns underbara ljuvliga frihet. Kanske är bunden av murar av rädsla. Du kanske har hört om mission här under den här veckan. Om du inte har gjort det så undrar jag var du har varit någonstans på livets ord. Men du har inte varit här inne i alla fall. Och kanske någonstans i ditt hjärta har du en längtan, en önskan, en dröm om att göra någonting för Gud. Kanske bli missionär. Kanske åka på en teamresa. Men i samma ögonblick så står fruktan till inom dig. Och din själ och ditt hjärta blir alldeles kallt. Vet du vad? Det där är inte din personlighet. Det där är en mur. Men murar kan falla. Det finns här ikväll som är pastor och ledare. Och du har sett Gud göra saker i din församling. Sett Gud göra saker i din stad. Men du har kommit till en punkt nu när du antingen kanske blivit nöjd alldeles för tidigt. Eller du har slagits mot en mur så många gånger att du har blivit trött och inte riktigt orkar. Gud har aldrig tänkt att du ska vara begränsad av den muren. Han har tänkt att den muren ska falla. Och det finns nya drömmar, nya visioner, nya segrar. Och nya byggnader som ska byggas. Nya trosteg som ska tas. Nya missionsinitiativ som ska tas. Den här kvällen handlar inte om den här kvällen. Det handlar om vad som ska hända efter den här kvällen. När muren är nere. Och frihet finns att röra sig framåt i den heliga ande. Det kanske finns relationella murar mellan dig och någon annan. Och du vet att de har stått där alldeles för länge. Men du har hållit fast i besvikelsen. Du har hållit fast vid bitterheten. Och istället för att låta den där muren falla som Jesus dog för att den skulle göra, så har du nästan hållit den uppe istället. Det är dags att släppa den där personen som sårade dig. Det är dags att släppa den där personen som gjorde dig illa. Och det är dags att smaka på den underbara försoning som kan komma när den heliga ande kommer över dig. Och murar, människobyggda murar, får falla. Jag vet inte hur det var med dig, men när Ulf Christian som stod på den här scenen i tisdags, så jublade mitt hjärta. Och jag tänkte försoning. Och jag tänkte framtid. Positionering. Kopplande av tjänster och funktioner. Skörden är så stor att vi inte har lov att leka och behålla murar som Jesus dog för att de skulle falla. Och här ikväll ska vi också ropa ut mot murar över hela världen som håller människor fångna i regimer och i landområden som inte tillåter evangeliet. Och vi ska be att murar ska falla och folk ska komma ut i frihet. Kan vi säga ja och amen till detta? Jag vill bara lyfta våra hjärtan igen. Herre, Herre Jesus. Perestele que la baba banda la cola stele dea. Lembrende le che la stolodora mamma mala sanda la caledea. Lembrende le che la stolodora mala chiedea. Oh rebelende le che la stolondolo cola baba baba. Rebelende le che le stele bebe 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 bebe. Romolo solo doro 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 doro. Romolo solo doro doro. Oh rashira baba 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 baba. Oh solo doro malanda la calasta landa. Rebelende le che la stolodoro doro. Oh, hallelujah. So free. Oh, han är fri att göra det ikväll. Thank you.
Jag bara, Herren, sjunga i mitt hjärta en sång av frihet till dig. Åh, han ropar till dig. Min älskade, min älskade. Min älskade, kom ut. Min älskade, kom ut. Åh, våren är här. Vintertiden är förbi. Blommorna visar sig på marken. Och han ropar in genom fönstret. Han ropar in genom gallret. Kom, min älskade. Han vill ta din hand här ikväll och leda dig in i någonting helt nytt. Hundratals människor vill han beröra och starta ett helt nytt kapitel, en helt ny säsong i ditt liv. Om du inte har varit vid Jordan, så låt mig bara ta din hand just nu. Och så går vi till Jordanfloden allra först. Platsen där vi renas och helgas. Platsen där den heliga ande lyser i våra hjärtan. Och han möter vår egen längtan. Samma som David uttryckte när han sa, om det finns någon olycksväg i mitt hjärta, så led mig på den rätta vägen. Om du finns här någonstans i kyrkan, jag tänker inte be dig komma fram, jag tänker be dig göra en sak. Om du behöver stanna upp i Jordanfloden ikväll, medveten om någonting som du har i ditt liv, ett handlingsmönster, en attityd, ett sätt att tala som du vet inte är värdigt Guds rike och Guds barns frihet. Om den heliga ande just nu överbevisar dig om synd och du är medveten om denna synd, en dubbelhet. Kanske spelar du ett liv i kyrkan men lever ett helt annat när du är ensam. Herren har inte kallat dig hit ikväll för att döma dig. Han har kallat dig hit ikväll för att stanna till vid Jordanfloden och få dina synder förlåtna. Men han kan bara göra det du tillåter honom att göra. Gud förlåter inte misstag. Han förlåter bara synder. Och innan vi kommer till den platsen då vi kallar våra misstag för synder, så utelåser vi oss själva från hans förlåtelse. Varenda öga stängt här inne. Alla stående inför Guds närhet. Om du behöver förlåtelse och rening. Och nu talar jag inte bara om allmänt dåligt samvete. Det där är djävulens sätt att försöka fördöma och tynga oss. Genom att lägga en allmän grå skugga som heter fördömelse över dig. Det är inte det jag talar om nu. Jag talar om saker som du vet om. Saker som du skulle kunna namnge. Gärningar, attityder och ord som du från djupet av ditt hjärta vill bli löst ifrån. Du vill bli renad ifrån och förlåten den här kvällen. Innan vi går vidare till Gilgal och sedan till Jeriko. Om du behöver Guds förlåtelse där du står, om du är medveten om att den heliga ande uppenbarar någonting just här och just nu som du i ditt hjärta är beredd att lämna vid korset ikväll och ta emot förlåtelse för, så du kan gå härifrån i frihet, så bara lyft upp din hand i så fall. Jag tänker inte be dig göra någonting annat än dess, men det är så många händer just nu som lyfts över hela kyrkan. Varenda en av de här händerna representerar inte den här allmänna fördömelsen, utan någonting konkret som du här ikväll omvänder dig ifrån. Ett heligt tyst löfte som du gör inför den levande guden just nu. Den här handen är ett tecken på omvändelse. Det är ett tecken på en önskan om rening. Det är en markering av att från den här kvällen så vänder jag mig bort ifrån detta. Och jag tar emot nåd för det förflutna. Herre, vi tackar dig för Jordanfloden. För renings- och helgelseprocessen i vårt liv. För möjligheten att stanna upp och rensa ur förrådet. Så mer av din härlighet får plats i våra liv. Herre, vi omvänder oss från våra onda gärningar, Gud. Vi omvänder oss från våra synder. Förlåt oss våra synder. Förlåt oss mörker. Förlåt oss felaktiga attityder. Förlåt oss dubbelhet. Förlåt oss syndens gärningar, syndens tankar och syndens ord. Och kom, heliga ande, med din nåd och med din rening. Låt oss be den här bönen tillsammans. Jesus, rena mig. Förlåt mig. Gör allt nytt. Jag vänder om ikväll. Här vid Jordanfloden. Och jag lägger ner det gamla. Det smutsiga. Det som jag kanske tidigare har ursäktat. Men idag bekänner och jag tar emot din förlåtelse. Jag tar emot din rening. I Jesu namn.
Om du nyss lyfte en hand, lyft båda just nu. Och ta emot Guds barns frihet. Våga lita på just nu. Att Guds nåd är så stor som han säger att den är. Att Guds förlåtelse är så kraftfull som Bibeln säger. Att han låter inte dina synder och överträdelser vara så långt bort som norr är från söder. För det kan mätas. Utan som öster är från väster. Han kommer aldrig någonsin att komma ihåg det du bekände. Han kommer aldrig någonsin att hålla dig emot det. Från hans sida är du löst, fri, ren, helig, rättfärdiggjord. Ska vi tacka honom och lova honom för frihet från synd. Så fri.